Good morning, I guess. Welcome to my morning. 7:30. Så jag börjar den här morgonen här med att tvätta mitt ansikte så jag har det liksom klart och så att ansiktskrämen hinner sjunka in tills jag ska sminka mig. Som jag glömde att säga innan är att jag lämnar min telefon i mitt rum varje morgon och egentligen, jag använder inte min telefon på hela morgonen, jag använder precis när jag vaknar och sen precis innan jag ska gå. Nu ska jag i alla fall göra frukost, så det jag äter till frukost är flingor med mjölk och macka med ost. Här har vi då min frukost, så det är en lingongrovsmacka med ost, havrefras med mjölk och brämhultsjuice, yoghurt och lime. Yoghurt med lime heter den. Nu har jag käkat klart min frukost och jag har borstat tänderna. Så nu tänkte jag att jag skulle sminka mig, eller ja, det brukar jag alltid göra sen. Jag har borstat tänderna och käkat. Så jag ska ta upp min, oj nej men gud, hur ramlade den? Jag ska ta upp min iPad här och kolla på någon YouTube-video samtidigt som jag gör sminkar mig. Jag har nu fått på mitt smink. Det blev inte jättebra, men ja, det blev som det blev. Jag tänkte nu byta om till mina kläder och fixa mitt hår. Så där har jag nu fått på mig kläder. Jag tog denna gröna toppen eftersom att idag så är det St. Patrick's Day. Så jag tänkte att jag ska ha grönt. Även om att vi inte firar det i Sverige så vet jag ju det. Men jag tänkte att det kan vara kul liksom. Så har jag dessa svarta jeansen och ett par långa Adidas strumpor till. Tänkte att jag skulle ha mina Vans på. Nu ska jag ta och bädda sängen. Jag har redan missat bussen som jag skulle ta. Så det här går ju bra. Nu kommer jag komma sent. Men jag ska i alla fall bädda sängen väldigt fort nu. Fixa det här. Och sen måste jag typ springa till bussen. Okej, så nu får jag på mig min jacka och mina Vans. Jag måste verkligen springa till bussen nu. Så jag kommer att avsluta denna video när jag kommer hem. För dess jag hinner inte alls nu. Men ja, nu ska jag springa till bussen. Nu har jag kommit hem från skolan. Jag hann med bussen som jag skulle ta. Alltså det var sån tur. Jag har aldrig haft sån tur som jag hade då. Det var när jag kom precis till, så kom bussen. Tur va? Så, jag hann med bussen. Allting är lugnt. Jag kom ju sent. Men det blev lite stressigt. Men jag hann. Allting är lugnt. Jag tänkte nu i alla fall avsluta vloggen. Jag vill bara säga, om jag inte sagt det tidigare i videon, jag minns inte vad jag sa i morse, har jag på mig denna gröna toppen eftersom att det är St. Patrick's Day idag. Så happy St. Patrick's Day. Så här en och en halv vecka senare. Denna kommer upp nästa vecka.
jag har en önskning, en glad St. Patrick's Day. Ändå, i alla fall, jag hoppas verkligen att du tyckte om denna videon. Då får du inte glömma att klicka på tummen upp. Prenumerera på min kanal också och klicka på klockan så att du får notis varje gång jag släpper en ny video, och det vill du absolut inte missa. Jag hoppas som vanligt att du kommer kolla på min nästa video.